Det är Martin Norman, det är Peter Kjeldtoft, det är Simen Sarpio Hemmesen. Han är särskilt på fattig, den är sena. Det är Rolfe Kjöfberg, det är Sertie, det är Martin Norman, det är Peter Kjeldtoft, det är Simen, det är Henning, det är Mikael, och det är Andrea. Han är Michael, och det är Sertie, han är Julie, han är Gunnar, han är Lysikoppa, det är Martin Norman, det är Mikael. Åh, det är Peter Kjeldtoft, Simen, åh, han är Mikael.